ska jag... Jag tänker så här att jag vill på något sätt tala om för brudtärnorna på något kul sätt att de ska vara brudtärnor. Bröllopet är ju ganska långt borta, men det gäller ju också liksom att ha framförhållning och så. Och nu har jag ju gått igenom vilka jag vill ha som mina brudtärnor. Susanne vet det, Bianca vet det, Jessica vet det, Hanna vet det inte, Jennifer vet det. Okej, någon som inte vet det är Sofia och Hanna. Det ska ju vara vänner som jag känner liksom är viktiga i mitt liv, som har varit en stor del av mitt och Christians liv, som är glada för vår skull, att vi ska gifta oss. Ja, det de har gemensamt är att liksom, de här sex personerna som kommer stå bredvid mig är så glada för min skull. Eller också käkar man lunch och så har jag köpt en tårta. Och på den står det, vill ni bli mina brudtärnor? Är inte det en jättebra idé? Brudtärnor. Bianca brukar alltid säga till mig, varför gör du inte lister? Bianca gör ju lister på allting. Jag skriver här, tårta. Inte så bra på det. Kanske bra på att skriva, men sen var ska man lägga den där lappen någonstans? Hur ska man komma ihåg att titta på den och bli påmind? Jag har liksom en kalender där jag skriver upp saker, men om ingen påminner mig så vet jag inte om det. Jag går inte in och tittar där. Det är klart vi skulle kunna sätta oss på ett plan till Paris och bara dra iväg allihopa och åka och säga att vi ska hälsa på Jennifer. Paris? Frågetecken. Ja, men det är bra att ha liksom olika punkter på sin to-do-list så att man kan kryssa av sen det där jag har gjort. Eller bocka av kanske till och med heter. Åh, det förstår jag. Jag förstår känslan. Skriva upp och så bara, det är lite bock. Men jag kommer inte på något roligare. Tårta är jättebra. Egentligen borde jag ringa och fråga någon. Jennifer, min älskling, där har vi. Hallå? Hallå? Hallå, visst har jag frågat dig om du vill bli brudtärna? Nej, alltså, vi har bara pratat om att det är självklart att jag ska vara det. Ja. Nej, du har inte formellt frågat, det har du inte. Nej. Det har vi ju bara tagit till gilet båda två. Precis, alltså jävla roligt. Nej, men för då tänkte jag... För det är typ bara två utav brudtärnorna som inte vet om den. Men då vore det kul att ha en lunch och sen så säga liksom på lunchen, i alla fall överraska dem åtminstone, säga, men vi som sitter här, det är vi som ska vara the bridesmaid team liksom. Och så kommer in en tårta till kaffet och så står det på tårtan, vill ni bli mina brudtärnor? Men du kanske ska berätta i början på lunchen så att vi kan prata om liksom lite där vad man ska vara på. Ja just det, och då kan man inte börja med tårta. Skulle kunna ha typ sådana där pinnar du man håller upp. Ja! Skyltar kommer jag för på. Men det är supersmart. Det är klart vi ska ha små skyltar. Pinnar med lappar på. Vänta, vill ni bli mina brudtärnor? Då blir det som en lite så här, vill du bli min brudtärna? Nej, men det här är så kul. Och jag är så glad att ni är här allihopa, även om en person inte... Men gud, vem är den personen? Ja, men vad du hajpar? Vad jobbar du? Men hon kanske är här ändå. Men sluta! Vad är det här? Ska jag hämta henne? Men gud, vem är det som är här? Vad weird är det? Ja, jag kanske hämtar henne. Du är jätteweird. Hon är lite blyg. Ja, eller hur? Men sluta. Vem är det som är här? Beyoncé. Vet du vad det är? Beyoncé, don't be shy. Kom, Beyoncé. Beyoncé. Please. Beyoncé. Oh, men gud. Beyoncé kunde tyvärr inte komma, väl? Bianca. Men en annan Queen Bee är här. Okay. Nu är det så här. För det här är en liten uppstyrd lunch. Oj. Så ingen... Tror jag ingen rör någonting. Nej. Ja, men sen kom vi på så satte vi oss där. Och så bara blev jag ju rädd att, gud, tänk om någon bara öppnar... placeringskortet nu och hinner läsa innan jag har sagt till alla. Och så hur vill jag säga? Det är ändå lite jobbigt det här. Men innan ni äter och innan ni får öppna liksom era presenter så är det en liten rolig lek. Ja, men jag sa bara som det att ni ska alla läsa på era kort så ska vi se vad det blir. Men vi behöver inte visa. Ja, hon kan visa. Det är så fint. Ja, så är pysslat. Vill du bli min. Nej. Och så ska vi och så Bianca då. Vad stod det på din Sofia? Det stod brud. Tack. Men gud vad fint.
Alltså, vi har en sak gemensamt här nu allihopa. Inklusive den här konstiga ansiktsprofilen. Gullig, gullig. Det vill vi! Ja, det vill vi! Jag kommer inte ihåg det, men det är gulligt att ha verkligen gåshud. Nej, men något fint. Gud, herregud, vad roligt! Det har varit så svårt att hålla det hemligt och vi har poddat. Jag har inte velat säga någonting och sådär. Och dig vet jag inte heller, för du råkade också bara helt plötsligt. Nej, men jag har ju tagit det för givet. Att du tog det för givet. Ja. Tvärtom så har jag bara tänkt, nej men nej, det är inte jag. Nej, men fast någonstans. Hoppades jag. Jag fick frågan. Ja, men det blev ju fint. Och det blev faktiskt fint att jag hade ju inte planerat att den skulle stanna på Sofia, som faktiskt inte visste om det. Ja, men det var, jag är så glad liksom att jag kunde samla er allihopa, även om hon då inte kunde vara med. Men det känns också så fint att hon ska vara Ruth Hanna, för det är liksom, ja, det är, och det är det som är häftigt efter allt vi har gått igenom, så är hon liksom idag, precis som ni är, min bästa vän. Hej! Sen ringde jag upp Bianca på FaceTime för att hon skulle få vara med. Och sen, du är med, gumman. Du är med oss. Nej, men gud, då visade det sig att hon var inte alls på någon föreläsning. Hon var ju faktiskt hemma. Skulle inte du vara och hålla föredrag? Ja. Jag gjorde det i morse. Jaha, men då hade du kunnat vara här nu. Ja, men jag kom precis hem och nu ska jag spela in till kund. Ja, vi fattar, vi fattar. Nej, men jag jobbar hemma också. Ja, jag tror att hon... Hon hade nog dubbelbokat sig först, men jag tror också att hon kanske inte prioriterar mammas bruthannelunch riktigt lika mycket som att få en ledig eftermiddag hemma. Puss, puss! Puss, puss! Hej då! Hej då! This is the moment. Vad har du för tankar med bröllopsklänningen? Vill du ha släp? Vill du ha slöja? Vad har du för liksom? Jag har ju beställt en hel del bröllopsklänningar. Kanske 8-9 stycken. Mm. Okej, nu kommer jag. Den är så fantastisk. Ändå för många eftersom man bara behöver en. Älskar den där. Men jag tror att den kan vara för varm. Nej, den här ska jag returnera. Men kul att testa. Vill du se fortsättningen så kan du klicka här för att komma till hela avsnittet. Glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal och det gör du via den här knappen. Vi ses! Hej då!